Nu börjar träningen. Klockan är 10.30. Nu är vi på isen för att göra vårt bästa, eller hur? Vi håller oss på isen. Vi är bra kompisar. Tänk på avsluten mot målvakter, att de blir bra så de får bra träning. Aldrig skjuta när en målvakt ligger ner eller har ryggen emot. Det där kan ni. Peppa och kämpa. Som alltid gäller både match och träning, eller hur? Kommer börja nu med en uppvärmning tillsammans. Sen kommer vi dela upp i 5 olika övningar. Nu säger jag någonting innan vi drar igång. Ja, men ni säger att det var kul igår på matcherna. Ja! Men som Gabbe sa, vad var det som var kul? Är det bara kul för att det är match? Ja. Är det det? Okej. Okay. Vad var det som var kul då? Åka skridskor. Åkte alla sitt bästa på alla matcher igår? Ja! Gjorde ni det? Ja! Det kan jag säga att ni inte gjorde de matcher jag såg. För jag vet hur bra ni är. Och hur mycket ni kan och vill spela hockey. Och då vill vi se det även på matcher. Ni är ju grymma killar. Vill man spela hockey så kör man sitt bästa och kör hjärnet liksom. Nu gör vi det på den här träningen också, eller hur? Bra gubbar. Ja. Vi kommer börja med uppvärmning, snabbhet. Då handlar det om att ta sig snabbast mellan blå. Så på min signal så startar de som är först i ledet. Då står ni bakom de här träklossarna där. Så det blir ett litet skutt innan. Man börjar alltså bakom. Tar sig över och sen snabbast dit på signal. Det kommer 3 led. Då vill jag ha vita och svarta där. Gula, blåa, röda där. Let's go.
Knä upp, knä vidare. Och så ner på knä röda. Upp igen. Ner. Kom igen. Yeah.
Det där Johan är ju. Så här har vi fastpassare. Det andra står för runt däcket. Är du med på det? Vi ska försöka ha magen mot varandra hela tiden. Här. Om vi har fastpassare. Fortsätta ha magen mot. Thank you.
Bana. Jag ska visa lite snabbt hur vi gör. Då står ni bakom röda linjen. Vi börjar med att passa svänne. En fys pass. Åker på här. Står ni med här nu? Vi ska inte ta emot så här. Okay. Are we here?
emot den på backhand. Sen är det ju de som skjuter åt andra hållet, då blir det ju forehand. Så ja. Come on.
tycker om det här då? Det var ganska roligt. Ja. Hörrni. En sak vi måste ha. Rolig och jobbig. Det är snabbare avslut. Nästan alla av er nu med pucken så här. Och sen ser man hur ni satsar och ska skjuta. Så tittar ni på pucken och tittar på målet så skjuter ni. I en match så kommer motståndaren så här och tar pucken och åker därpå. Så måste skjuta snabbt. Superviktigt. Okej? Okay? Vad bra passare men det är bra. Thank you.
fan, bra kämpat! Pucken på bladet, hela tiden! Där ja, där är mot bladet! Kämpa.
kommer. Bra kämpat grabbar, det var jättebra. Ta kan du visa Kripp på hur man viker över klubban i en högersväng? För att hålla klubban styr. Du åker ju så här runt höger. Om du viker över klubban, då åker klubban in först i sväng. Så här. Kolla, där. Du viker under handen. Ja, nu ska vi kriga järnet grabbar. Nu är det fight om pucken här. Det här gillar ju ni. Här vatten. Bra Elliot. Ja, du lärde dig att du ska hitta klubban sådär i högerkommet. Prova att göra såhär då. Nu gula, ska ni få leka med mig? Nu ska ni leka matchsituation. Rolig lek. Ja, det är faktiskt rätt rolig. Ställer vi ett led därifrån till ditt. Vet du vad leken går ut på? Den som startar med puck. Han har snott er en puck. Gubben nummer två ska jogga i kapp. Jag kommer starta i vägen. Kör med ett slag i isen. Så första killen startar med puck. Titta på mig och åker den här slutan. Gäller det att skydda pucken nu när ni åker dit svänga, för ni kommer att ha en kille som jagar er. Ja, är ni med nu? Killen nummer två, han har ju blivit av med pucken. Vad ska vi göra då? Ta tillbaks den. Nu vill se lite krigarhjärta, lite jävla anamma här. Och alla går på avslut. Den som har tagit tillbaka pucken går på avslut. Så den som har tappat pucken, den tar tillbaks igen. Precis. Kampen fortsätter. Tills pucken är i mål. Ja, alltså slår någon iväg pucken bort bit och skjuter det istället. Ja. Men du, vi kör här ända till en har gjort avslut. Är ni med på det? Jag fattar vad du menar. Ja, nu leker vi matchsituation. Kalle har snott pucken av dig här. Ner på knä. Jag startar dig på första signalen, dig på andra. Kör vi, båda måste köra slingan och klubben är isen. Vi håller inte på att haka och slå. Full fart. Kom igen, nu kör vi. Nu kör vi igen. Kom igen, full fart! Bra Kalle! Ja. Bra avslut! Första signal, andra signal. Fan, han tagit pucken av dig, Kjonsson. Ta tillbaks där, kom igen nu. Kjonsson, du rinner! Nu snabbt, kom igen nu, hela vägen! Han trasslar där, kom igen nu! Han har snott din putt där nu. Inte okej alltså. Du gör ju allt för att göra mål, eller hur? Första signal, andra signal. Är ni med på det? Jobba killar! Åker vi skridskor, jobba linjen! Härligt, visst är det kul att ta i sådär? Mycket bra! Någon av er får köra direkt här, så vi blandar om lite. Vill du vila? Nu kör, toppa. Går du Charlesan efter? Charlesan har snott din puck, han startar nu. Och du startar nu, kom igen. Det här tar du inte så igen. Snyggt! Bra kriga! Nu ska jag stå för dig. Två signaler. Det är två signaler. Jobba nu! Bra! Bra Elliot! Härligt! Ja då, du hinner! Jobba! Jobba Elliot, kom igen! Kom igen Elliot! Ja, det är bra kriga, du hinner! Härligt! Bra gula!
Har han snott din puck? Nej. Jag bara, ni startar på samma signal. Är ni med? Det är på här. Har du det knät där du åkte i? Ja, det har det! Ligg ner, ligg ner, ligg ner, ligg ner här. Inte bra! Vad hände då? Hur ramlade du? Jag ramlade och så vred sig knätet typ. Kan du lyfta båda benen? Nej! Lyft båda benen. Jag försöker! Lyft de här benen. Få igång med benet, du måste få igång det. Bra, bra kämpa! Och så andra benen. Det kan du, och så det här igen. Bra! Inte bra. Aj, mitt knä. Försök att dingla, lyfta så här. Upp, spikraka ben. Tryck till uppåt. Tryck till uppåt så att du spänner uppåt. Försök hela tiden röra benet. Vi stöttar samtidigt, du jagar med. Bra kämpat, fortsätt. Så här uppe så får du pressa det rakt, sådär. Bra. Ha lite vatten. Aj. Ha lite vatten. Kan du röra så här? Kan du stå? Försök, jo försök. Stå. Han hamnar bred knät på något sätt. Försök att röra dig lite, ställ dig upp. Försök att stå, försök att stå. Gå lite. Bra, vanligt, gå vanligt. Aj. Vi ställer upp ett led därifrån. Första killen är här. Försök att gå lite. Det är bara 5 minuter kvar av träningen. Ska vi gå och duscha? Vill du duscha? Andra utan och jaga i kapp. Vill du duscha? Titta, här är banan. Jag kommer kappa igång er. Titta, här är banan. Oh, sure.